Vi har inte sett några fler, va? Nej. Han kanske pangar resten av dem, så det är bara oss och... Ja. Det måste ju vara så. Jag kan inte se någon. Eller så bailar de när de såg killfeeden. De bara, oh my god, pros. Oh. What? Swagga laga från YouTube! Ja, jag headshotade hans kompis. Nej, jag har ju ingen nära! Jävla dåliga röp... Oh, alltså, vad fan! Alltså klarar du ta han därifrån ska subscriba till dig på Twitch. Vart skjuter du? Du skjuter... Nice. Någon som springer på åken eller? De skjuter på mig med nu. Vart är de då? Kom igen! Nej! Va? Vad vi ämnade han? Okej, vi skjuter ingen mer på dem. Ja, oh, du. Alltså, det här är det tredje gången jag blir knockad. Nej, Astrid. Du är bra att vi sprider ut oss. Heter hunden Astrid? Nej, katten. Aj! Aj! Wow! Vad var det här? Sedan kom hit. Fitta! Ja, nej, där, vänster, ja, precis. Den sprang. User disconnected from your channel. Nu kommer han in, han kommer in. Han kommer runt. Nice. Nu kommer han in. Nice. Nu är tyst. Nice! Vad sämst jag är, vad håller jag på med? Bäck! Vart är han? Han är uppe, andra våningen, han står och healar sin kompis, där uppe. Ja. Nej, kommer förbi. Han är där, han kommer nu. Där. Andra kollar där. Nice. Snyggt, tack. Fan, flashback från förra ronden, eller? Ja, lite. Hade de inget? Slog de ihjäl dig? Ja. Ja, nu på vänstersidan har vi School. Jättepopulär ställe efterföljt av Rosshög. Högersidan kan du se största stan på mappet, Jasnaya. Nu kommer vi upp på högersidan, ser du stora fjällstallbär, nyrenoverade grejer. Vänstersidan är Shooting Range som är jätteuppskritt. Och nu, vår station, Severny. Tack. Jag kommer med bilen och lurar dem. Men ta mig upp på backen här då. Jag tror jag sitter lite fast där nu. Nej, för helga. Den såsen på telefon. Oj, jag hör. Jävlar, då är jag nära den här inte. Fan, har vi fler? Såklart. De är där, i Harry Potter. Jaha, jag ligger till vänster om Harry Potter. Men lol. Nocka alltså. Kom. Bäck. Skydda dig. Han kommer med mig här. No. Stopp. You no. Fucking cunt. Mad cunt. Kör över. Kör över. Kör över. Kör över. Johan lik. Johan lik. Kör, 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 kör. Kör över. Du kan, du kan. Nice. Kommer du rädda mig? Kommer rädda mig. Ja, det var inte så. Har du first aid eller? Jaha. Jag har till med medkit också. Jag tog han flera gånger men vi... Jag tror vi skjuter han först eller? Kommer en flash? Oj, den var bra flash. Knockar mig men jag knäckte inte.
Död instant. Nice. Fan, vad skulle ni gjort utan mig? PTSD, PTSD! Johan, du dödar mig! Friendly kill! Friendly fire! Oh my god! Hur fuck, jag sköt... Ja, jävla buggspel. Ja, buggspel! Buggspel! Köp en björk. Va? En bojk? Men dörrarna var skeva. Oh my... Såg du dem, eller? Han åker här nu. Fan kan han dött utanför playzone redan. Hans bil står här för fan. Jag har bil. Ja. Oh, what the fuck are you doing, dude? What? Jag hittade han här. Oh. Wow! Men skjut då! Tack! Tog du båda? Ja! Snyggt! Got him! Oj, det är, till, det är två till där, du. Nu trängte du 9 mm, Magnus. Oh. What the fuck? Folk, kan ni ge? Knockout. Han har en polar nere vänster. Ja. Nere i vänster trädet. Två stycken. En är knockad. Båda döda. Oj! Nej. Alltså vad fan? Det gjorde fan jätteont också. Nej! Hejdå! Nej! Vad är det här? Nej! Amme! Åh, det går inte! Skitbil! Ja, det där var nog det sämsta jag varit med om. Snart sluppes hoppa också. Det är lugnt, jag har en dunk. Ja. Fyll inte i innan vi går ifrån bilen. För att någon snor om bil så... Ja. Oh my god! No! Nu ska du ha car... Ja, kan vi ta lite. Ja, men varsågod, du får dem där. Ja, men vad gött i! Coolt. Två juli. Här då, en red dot. Här då, nu har jag däckad. Jag ska sitta, sitta bara här, kampa då. Så. Så, tack.
Du dropp där du. What the fuck? What the fuck? Det är någon där. Granata. Nu hjälper du mig. Nej. Nej, Beck, jag dör! Beck, jag dör! Hjälp mig! No, det är så jävla mycket jag får gjort mot det där, alltså. Oj, oj. Fuck it. Shit. Vad fan? Jävla fegis. Så ska vi ha en tvåsits i motorcykel istället. Så man kan köra lite hårt. En buggy. Man kan skjuta över den. Jag knockade han. Han kommer tillbaka. Försvann. Och han är ute på åkern. Kommer han nu då är vi körda. Vet exakt vart han är. Vet du? Han är vid kullen vid fuckboy-schacket där. Okej. Okay. Nu tar vi... Nej, fan. Jag har 4 handgranater, jag kan ju bara bomba. Typ också. Oj! Typ nordväst någonstans. Varför blir allt bara jag skjuten? Inte av fan skjuten från kuken!